able to award all of you. So there are some who have performed a little bit better than the others. But this year also we decided to have a new category, which is called Accomplishment of the Year, Lotus Wireless. A bronze medal. This repeater is like a diesel machine. A tireless selling machine. Continuous growth year after year. Velotet. Significant growth for the past 2 years. As a result of the intent focus on something special. Open-minded to learn, using successfully the simple formula, analyze, plan, execute, follow up. Rosbach. And constantly on the run. Very professional and clever in marketing. One of the most visible satellite distributors. Fantastic last year in terms of growth. Also, we have to thank especially distributor for supporting us in pushing the Satellar to the market. Gold medal goes to Indulape Sverige. Sådär, nu vi hade en alldeles sändning alldeles nyss, så jag tänkte bara förklara att vi alltså vunnit Satellite Distributor of the Year, så jag tänkte intervjua mina kollegor Björn och Micke här och höra vad de säger om saken. Det känns väldigt skönt att få första priset i denna tävling som betyder väldigt mycket från oss, från en av våra största leverantörer. Ja, det är verkligen ett tecken på att den tiden och det arbetet vi har lagt ner under året har burit frukt. Det är verkligen glädjande att få det här erkännandet. Jag är mycket glad för det. Jag kan inte annat än instämma. Det här var jätteroligt. Tack för att ni tittade. Vi hörs. Hej!